Jag har en burk med dricka som innehåller 33 centiliter. Och jag ska skriva volymen 33 centiliter i enheten kubikcentimeter. Och då är det så här att centiliter, C till centiliter det är ett prefix och C betyder hundradel och L betyder liter. Så centiliter det är en hundradels liter. så Jag skriver så här 1 centiliter det är lika med en hundradels liter. Eller om jag vill så blir det alltså 0,01 liter. Och För att då få en liter så ska jag alltså multiplicera med 100 på båda sidor. Så 100 centiliter det är lika med en liter. Sådär. Vi har ju också centimeter 3. Och då är det så här att det är så att 1 Eh, centimeter tre, det är lika med en tusendel liter. Alltså 0,001. Det gör då att tusen centimeter tre är det samma som en liter. så och Om nu då eh, hundra centiliter är en liter och 1000 kubikcentimeter är en liter. Då måste en centiliter vara detsamma som 10 kubikcentimeter. Sådär. Så har jag 33 centiliter. Då multiplicerar jag 33 med 10. Så får jag enheten kubikcentimeter. Så 33 centiliter är detsamma som. 330 kubikcentimeter.